Ja, hej allihopa! Singbor här för att göra ännu en recension. Den här gången så tänkte jag göra en recension på NECA's Teenage Mutant Ninja Turtles-figurer. Alltså det här är bolaget NECA som har gjort sina väldigt rörliga tonårsmuterade ninjasköldpaddor. Pröva säg det namnet 10 gånger så förstår du varför jag har så svårt att säga det. Det är långt och på svenska låter det ganska töntigt. Men det var väl det de gick för. De som skapade showen. För att Turtles, trots deras utseende, var faktiskt menat att vara ett skämt. Alltså det var menat att vara en slags parodi på Daredevil, vill jag för mig. Där i Daredevil så hade de handklanen. Och i Turtles har de ju fotklanen, så att den mäktiga handen vart den mäktiga foten i Turtles och så vidare. Så att de ville ha lite komedi på det hela. Men trots det så tyckte jag ändå att de första upplagorna av Turtles var ganska mörka utav sig. Jag menar, Shredder dör ju i, jag tror det är första tidningen eller första avsnittet. Och det här var ju i serietidningsform. Så att serietidningen skiljer sig ganska rejält från 1987 års. Men ni undrar säkert varför jag tar upp det, för att de flesta känner ju till 1987 års Turtles TV-serie, men inte så mycket originalserien som kom ut 85 eller 84, eventuellt 83, men den kom i alla fall ut före showen. Hur som helst, de här turtlarna är baserade på de första turtlarna från just den serietidningen. Så originellt sett är dessa turtlar färgade med röda bandanas allihopa. Och jag tror inte någon av dem hade några namnbrickor eller bokstavsbrickor som de hade i showen. Sen så ser ni att de ser lite mer otäckare ut än de snälla och lite mer humanitärt formade sköldpaddorna från showen. Och om ni undrar varför de här är färgade i deras, ja, rättliga tv-seriefärg, så har det att göra med att Silverton har färgat de här sköldpaddorna. Så det är han som har målat dit deras speciella färger. Annars skulle de ha röda bandanas allihopa. Men nog om det. Det som är bra med de här och varför jag skulle kunna rekommendera de här till många är att de påminner extremt mycket om Revoltech-figurerna. Jag vet inte om ni kommer ihåg recensionen jag gjorde på Revoltech Transformers eller den, jag tror Silverton till och med gjorde på Revoltech Starscream. Men om ni kommer ihåg Revoltech-figurerna överhuvudtaget så kommer ni ihåg att de var väldigt rörliga. Och det är de här också. Och turtlarna, alltså den jag hade som var Donatello konstigt nog, den hade inte mycket rörelse. Och jag tror ändå den var från 90-talet, om jag inte misstar mig, eller början av 90-talet. Och de som har kommit ut därefter har väl haft lite mer med rörelse, men de har alltid haft att någon sak har hindrat dem från att röra sig sådär perfekt som en ninja. Men de här har minsann rörelse till förbajelse. Och det är roligt med de här att de här känns och ser mera ut som ett par sköldpaddor än vad originalet från tv-serien gjorde. Jag menar, om man känner på de här och ser på de här så ser man att det är väldigt detaljerat och det är väldigt exakt hur en sköldpadda skulle se ut om den fick några mänskliga gener i sig. Dock så var jag inte så förtjust i den här långa nacken från början, men jag har faktiskt vant mig vid den. Så att den här långa nacken är egentligen inte till något problem för mig just nu, utan jag stör mig bara på den till en början. Annars tycker jag den är helt okej. Okay. Och hans vapen sitter bra så. Det är väl alltid ett plus. Dock så finns det ett problem med vapnet. Och det är det här. Han har ingenstans att ha den. Vilket är lite synd. Jag menar, man kan ju försöka köra fast den så här, men jag hade verkligen önskat att de hade gjort någon form av fäste här. Eller gärna att han hade haft sitt klassiska band som går över magen så här. Men icket. Jag vet inte om det här syns också, men hans pinne är också väl detaljerad. Så att de här ser nästan till verkliga ut. Det som skrämmer mig med dem. Näst ut så har vi då min favorit ur gänget, som är Rafael.
Och han kan ju turligt nog stoppa undan sina vapen. Sina... Få se nu. Sight? Eller... Vad hade de här för namn? Jag vet att man kan kalla dem för knivar, men jag vet att de hade ett helt annat namn. Alltså ett mycket mer... häftigare namn. Jag skulle väl kunna kalla dem för treudd, men det är väl lite väl att ta i. Ja, och där ser ni förresten deras Revoltech-led. Nej, de heter inte Sight. Eller så gör de det. Nåväl, det är hans ninja-knivar kan vi väl säga. Och det skiljer inte allt för mycket på dem, så att... De är ganska lika och lika i rörelse. Det är väl ansiktena som skiljer. Rafael är ju den mera aggressiva av dem allihopa, så därför har han ett mera aggressivt ansikte. Vilket passar han perfekt. Medan Donatello är den mera lugnare, hur ska man säga, uppfinna jocken av gänget. Han är mera geniet om man säger som så. Och här har vi då partysnubben Michelangelo. Eller Mische. Och han är ju väldigt glad utav sig. Och han har faktiskt en av de bästa nunchucks hittills. Eller nunchucks, nunchakos, nunchucks. Jag tror jag uttalade rätt. De här pinnarna med kedja till. För vad som hände med de gamla var att den här kedjan ofta torkade sönder eftersom de gamla nunchucks hade alltid att kedjan var gjord i plast. Alltså en form av böjbar plast. Och det gjorde att den här böjbara plasten ofta gick sönder. Och det slutade då med att de slängde bort sina nunchucks till Michelangelo. Och därför är Michelangelo alltid den figur som saknar vapen om man köper begagnade Turtles-figurer. Sen så är det också ganska roligt med just Michelangelo. Och det är att trots att han är en av de förmodligen populäraste turtlarna i gänget, som till och med fick vara med i någon speciell amerikansk PSA-film där de gjorde reklam eller propaganda mot droger, där faktiskt Michelangelo fick vara med på grund av att han var så fruktansvärt populär. Men också så var det mycket skriverier kring Michelangelo gällande hans vapen. Och det var för att många gjorde sådana här vapen och de var väldigt lätta att göra. Så vad som hände var att längre fram i säsong, jag vet inte om det var 3 eller om det var 2, men hur som helst, hans vapen ändrades i alla fall till ett kastsnöre. Så att han förlorade de här nunchucksen ganska snabbt, Michelangelo, för att barn började använda samma vapen som Michelangelo använde i serien. Och jag finner det ganska lustigt för att Michelangelos vapen skadade ju mycket mindre jämt emot Rafaels knivar eller Leonardos svärd. Eller... Kanchas? Kan... De har ett speciellt namn. Jag tror det börjar på K. Det är i alla fall ninjasvärd. Kantanas? Jag tror de heter Kantanas. Rätta mig om jag har fel. Jag tror det är Kantanas. Vad lustigt. Jag kommer på namnen när jag inte ens tänker på det. I alla fall, Leonardo är ju förstås ledaren i gänget. Så man skulle kunna säga att han är lite lugnare än Donatello. Men samtidigt så är också Leonardo gå pådrivaren. Det är han som säger till de andra att kom igen nu kör vi. Och så vidare. Fast det här varierar ju från serie till serie. Han är också tyvärr den enda som har fodral för sina vapen. Vilket jag finner lustigt. Jag menar, har ni gjort fodral till ett vapen så kan ni väl göra till resten. Dock så förstår jag inte hur han kan behålla de här svärfodralen. För att i gamla serien hade han dubbla remmar som höll ihop den, men här har han det inte. Nåväl. De här figurerna kan jag mer än väl rekommendera. Så om du ser dem och vill göra en Turtles-film så passa på. Det är Alfa Simborg som tackar er för att ni har tittat och önskar er en trevlig dag. Hej då!